Öppnade det som fan. Nej. Här kommer det nu. Oho! Helvete vad snyggt det där var. Jag bara slängde precis, det var helt sjukt. Kan någon klippa det där chatten? Kan någon klippa det där? Det där, ja, vad kul det där var. Helvete vad nice det där var. Eller hur? Det där var helt sjukt. Jag klippar det sen. Ja, gör, kan man inte göra det nu? Eller går det sen? Nej, jag klippar det nu.